Yes, då var man framme vid intervallbacken som jag hatar mer än allt annat. Ligger uppe i Stångtjärn. Jag vet inte vad backen heter som sådan, men den är riktigt jävla seg. Jag tänkte jag skulle köra lite intervaller här. Fem gånger upp och ner för backen och 2 minuter vila emellan. Så jag tänkte ta och klocka mig på klockan, sätta timer när jag kommer upp till toppen och sen vila 2 minuter. Och sen köra igen då, se om jag kan få lite kvalitetsträning också. Jag har inte kört intervall på MTB sen förra året, tror jag det var, när jag och Klara körde den här backen. Också då 5 gånger. Men då var det lite intensivare. Vi körde bara upp och ner. Men jag tänkte att jag skulle få lite mer kvalitet de sista här, när man kör lite vila emellan också då. Ja, ska se om jag kan placera ut kameran på något snyggt ställe också, så vi får lite roliga vinklar när jag ser allmänt slut ut och att det går sakta upp för. Så stay tuned. Fy fan, idag är kroppen inte 100 alltså. Det är så jävla drygt. Jag tror fan jag nöjer mig med. Det här är 4:e gången upp. Och nu har jag vilat nästan 2 minuter till. Det är fortfarande jävligt tungt. Så jag tror att jag tar en sista tur upp. Kör banan klart, åker hem. Vilar lite grann och sen ska jag köra jävligt lågintensivt. Låg puls 130. Till max 150, typ skijärgen eller någonting. Fan, jag känner mig helt slut. Fy fan, cykelvasan. Ja, den kommer bli tuff. Helt bränd. Sådär då. Då var det färdigt. Kan inte säga att det var ett jättebra pass. Men det är säkert ett bra pass eftersom det var så jävla drygt. Lite drygt 2 mil tror jag blev. GPSen kom igång lite sent. Så att det borde vara lite över 2. Men inte så mycket mer än så. Jag har bara spenderat 4 minuter i zon 5. Men det känns som att jag var där typ en timme. Skitsekt måste jag säga. Nu ska jag gå och käka lite lunch och sen vila och sen ska se om jag orkar ge mig ett kast med faktiskt ett till pass idag, men väldigt, väldigt mycket lugnare, typ zon 2 där någonstans. Checkar ut för nu, hör snart igen. Yes, då var det dags för dagens andra pass som utlovat. Det kommer bli skijärg. Jag tycker att det kan bli rätt skönt, så jag orkar inte sitta på någon mer cykel idag, det gick så jävla dåligt. Så det får bli lite skijärg, så här är ju då setupen för skijärgen. Står i köket tillsammans med cykeln här. Pain cave så att säga. Och iPaden är uppe så man kan få lite skön underhållning under tiden man bara står och drar. Jag kommer att köra någonstans mellan 45 och 60 minuter har jag tänkt. Bara i lugnt tempo som jag sa innan, typ zon 2 någonstans där. Jag vet inte hur man räknar det, men kanske runt 120-150 puls. Bara stå och få igång kroppen. Behövs faktiskt. Jag känner att det är inte, jag ska inte säga att jag är förkyld eller så där, men det var inte bra svar på cyklingen än. Så att det är dags att steppa upp det här lite igen. Men man får göra det mjukt. Ja, men sådär då. Färdigt. 45 minuter blev det.
8,4 kilometer och snitttempo 2,40, så det är helt okej. Okay. Och så ser jag om man kan se något. Snittpuls på 135, så det var precis enligt plan där. Maxpuls 149, så höll mig precis enligt planen. Så det får man ändå ge en tumme upp på. Nu är det dags att gå och duscha av sig lite svett i alla fall. Gött, dubbelpass idag. Härligt. Sådär då, på hemvägen mot Falun nu, mellan Aspeboda och Falun. Tar det lite lugnt här innan en uppförsbacke som jag tycker är riktigt jävla jobbig, men idag ska jag fan trycka på i den. Men det är sjukt många som kör rullskidor ute idag, mött ett par stycken, så det är jävligt kul att se. Och jag tänker nog att i nästa vlogg så ska ni få se mitt försök till att åka just rullskidor. Köpte ett par när jag var uppe i Orsa. Och ja, de lär väl användas de må, tänker jag. Ringde precis från butiken. Jag håller på att göra om ett par skatestavar till rullskidstavar nu då. Jag gillar inte dem ändå, så jag tänker att det är lika bra att köra med dem där tills de går sönder. Så inför nästa vlogg så kanske inte blir så mycket cykel, utan mer, vad heter det, rullskidor. Nu har jag 300 meter kvar till den här jävla uppförsbacken, så nu ska jag ta och lägga ner den här och köra slut på mig själv. Så, tack för nu! Yes! Då var man inne efter ett varv runt Runn. Det blev 56 kilometer, så det får man väl vara nöjd med. Försökte ta det väl ganska kontrollerat första tiden där med att hålla ner pulsen och sådär. Och sen köra lite intervaller i några backar. Och sen på vägen ner typ toppfart lite grann sådär. Så det var lite roligt faktiskt. Tog lite drygt 2 timmar, så det får man väl vara helt... helt nöjd med tanke på att man inte gick för hastighetsrekord. Men det blev faktiskt ändå väldigt bra för att vara mig själv. Snittade på 28,2, vilket jag tycker är bra för mig. Jag skulle gärna vilja komma under den så kallade skamgränsen på 30. Men det är väl ett tag kvar till det och lite mer träning helt enkelt. Men man får väl vara ödmjuk inför det. Det är 2 kilometer kvar. Sen tar man den. Så det, ja, det är bara att jobba på helt enkelt. Hi, let's go. Woo! Alright, let's take a look at our weather forecast today. Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back.